Utan kvartett då. Jag heter Staffan William Olsson, är exilgöteborgare och har bott i Oslo sedan 86. Och jag är då från Stockholm och spelar vibrafon och heter Roger Svedberg. Och jag fick med mig min kompis Hans Backer. Och jag har med mig då från Norge, Herman Nygård på trummor. Vi träffades på grund av ett litet gräl på Facebook i en debatt om kulturmannen. Precis. Där vi hamnade på liksom olika sidor om, i debatten. Och till slut var jag tvungen att googla, eller Roger Svedberg, vem är det? Jag visste ingenting om det. Och då kom jag till ett klipp där du spelar vibrafon. Och då bara skickade jag, oj, kul. Jag har aldrig spelat med vibrafonist förr. Så jag skickade en mail och så. Ska vi starta band? Ja, sa du. Ja, från mitt perspektiv så var det en jävligt irriterande snubbe som kom med så dumma kommentarer hela tiden. Och jag hade precis liksom laddat för ett jävligt saftigt svar när det kom ett mail. Grymt avväpnad. Vibe Tribe. Visst är det ett coolt namn?